met dat vormen. Es kann kommen, ab mit Luxi, beim Vita, Stoddens Hand. Och Christus Konungen, vakna nära stil, skepp mot land. Amman, inte handen, borde prova på. Och kunde jag vart om, kunde jag vart om. Jag skulle kunna kört om tunga transit truckarna störs upp vägarna upp och ner fram och tillbaka. Could you have a dog? Good luck.